du sa ju att du ville bli kär. Men inte Johan Hult. Jag tycker Johan är snäll. Men han går på gymnasiet och åker moped. Ja, men han kanske skulle varit bra för dig. Knappast. Det verkar så lätt att bara stöta på. Ja, det är alla människors rätt att bara göra så. Men det är så svårt att säga till någon vad man egentligen tycker och tänker om någon. Det blir mest en massa prat om plugget och pop och bio såklart. Jag vill känna din kropp emot mig.